Nu är också spännande, hur blir det egentligen med det där vintervädret? Många är ju fortfarande lediga. Fråga inte mig. Nej, jag gör inte. Vi frågar Leon istället som har full koll. Ja, jag tycker att den här bilden är mycket talande för hur snöläget är just nu. Därifrån är Dalarna, Anita som har tagit det från igår. Och just nu så är det faktiskt ungefär över Dalarna och norr om det så har vi ett beskedligt snötäcke. Och glad jag blev att få se den bilden att det finns snö. Ja, men och du bättras på dag för dag tycker jag. Ja, det finns så mycket snö. Det är meter djupt längst upp i de nordligaste delarna. Men vi har faktiskt nere över Småland också. Det har kommit en del snö nu under nyårsafton till exempel. Men det har fått brottats med plusgrader och regn nu under de senaste dygnen. Så ja, vi får se hur det artar sig helt enkelt. Mm. Det är säkert många som befinner sig vid skidorterna just nu. Så vi tar och kikar på några av dem tycker jag. Över de sydligaste, Branäs och Romme då. Ja, rätt så okej väder på några enstaka minusgrader. Inte så många öppna pister förvisso, men det är i alla fall solchanser åtminstone. Och glädjer sig åt det. Ja, och går vi längre norrut, vi har nämligen en lucka i molntäcket idag. Så i de här södra fjällen så kommer man få se en del sol. Om inte nu, i alla fall senare under eftermiddagen. Perfekt skidväder. Ja, omkring 4 minusgrader. Det blåser kanske lite grann, men inte så mycket. Men det kommer ju ändå kännas som kanske 8 minusgrader när man har lite fart. Mm. Och går vi lite längre norrut bara, så har vi det här snöfallsområdet som just idag befinner sig över fjällen. Månigheten lyckas upp så småningom, så vi kommer kunna se lite sol över Vemdalen så småningom under sena eftermiddagen. Men vi har en del snöbär som drar in över de norra fjällen, så hemma ovan och Åre får nog räkna med måttlig eller lätt snöfall, skulle jag tro. Härligt. Ja. Vi har fått in en del fjällväderbilder också, apropå snö. Det här är ju inte helt... Ja, det är talande. Oj, nu måste vi nästan backa. För att, ja, titta, det är ett hus där. Ett hus. Men ja, som ni vet, snöfall sätter ju ner sikten. Och det är det här som det kommer göra nu under de här närmaste dygnet över de norra fjällen. Känns som att man vill säga, ta det försiktigt på vägarna. Ta det försiktigt på vägarna och i backarna, om det är skymd sikt. Mm. Tackar vi Rosmarie Westerberg och alla andra som har skickat in bilder och säger vi ses igen om en liten stund, Leon. Det gör vi. Mm.